HVG Sverige AB är ett dotterbolag till Hilton Foods Group PLC. Vi jobbar inom en livsmedelsproduktion och det innebär att vi har en del standarder som vi måste uppfylla och HACCP är en utav dem. Vi valde att samarbeta med Electrolux av den anledningen att de har användarvänlig utrustning. De var väldigt bra på att komma med speciallösningar utifrån de behov vi hade. Vi har skapat flexibilitet med den klädstocken vi har och väldigt god kvalitet på tvätten. Sen var det också givetvis att sänka tvättkostnaderna och textilkostnader. Och en annan viktig fråga för oss här på HVG Sverige AB är miljöfrågan.